Har du inte att de spelar i musiken då? Den här musiken, det är nog jävla skrän. Min mormor har en radio som låter så här också. Bring out spela Allan. Fan, Allan, prata ju för dig själv. Utskada din jävel. Mokaro, ska du säga Visby från ovan? Mokaro, jag ringer till polisen. Jag ska få fara in på scenen. Har du varit inne i stället för oss en gång? Du har stått och fyste mot min bil ut på parkeringen ut på Åstor. Fy fan! Jag har jävla inte gjort! Kommer han att stå i på fan hel? Kommer han att kunna få kring armar och ben och allting? Har jag aldrig gjort! Har du dum för fan! Har du varit inne i en telefonkiosk? Släng dig i vägen för fan! Har du varit inne i en telefonkiosk? Släng dig i vägen! Har du varit inne i en telefonkiosk? Jävla lejdump! I telefonkioskarna, inne i telefonen, den här jävla katalogen, där har de små såna här notiser. Jag skiter det här, det går fan inte att spela in själv. Där säger man det är kartor var Visby, det är sånt man får säga när man får en propp av mig.